Parce que lui, il a eu de rire, ça. C'est mal. Jag kan inte sluta tänka på er. Jag tänker på er på natten. Du betyder någonting för mig. Jag är ingenting. Jag har ingenting. Kan vi ses i hemlighet? Jag kommer aldrig förlåta. Min blivande fru. Det här är vår sommar. Det kan inte vara över än. Folk får tro vad de vill. Jag behöver inte så mycket. Man väljer inte ett öde. Man har dem. Och man kanske misstror. Men man väljer.